Dag 497. Idag genomförde ukrainarna ännu en HIMARS-räd mot rysk logistik och tung utrustning, vilket slutligen resulterade i kollapsen av den starkaste ryska posten i öst. Målet för det första HIMARS-anfallet blev återigen Makivka. Om ukrainarna igår förstörde en enorm ammunitionsdepå som just hade fått färska leveranser av granater, förstörde ukrainarna idag en enorm oljedepå. Ryska källor rapporterade att det ryska luftförsvaret sköt ner HIMARS-raketer och att branden orsakades av de nedfallande delarna, men resultatet antyder något helt annat. I efterdyningarna av en framgångsrik attack fattade minst 5 oljereservoarer eld. Branden visade sig vara extremt svår att släcka och man räknar inte med att brandmännen kommer kunna göra mycket förrän på morgonen. Målet för den andra attacken blev en transport genom Jasenovata till frontlinjepositionerna. Film visar havererade godsvagnar och lastbilar nära järnvägen. Precis som Donetsk är många andra städer i öst extremt industrialiserade, vilket gör att de har mycket välutvecklad logistik som ryssarna ständigt använder. Tyvärr för ryssarna övervakas det noga av ukrainarna. Destruktionen av flera ammunitionsdepåer, olika tunga enheter och utrustning, oljedepåer och ett dussin artillerisystem på en så smal frontlinje skapade massiva kortsiktiga problem för ryssarna. Och kortsiktig minskning av ryssarnas förmåga att genomföra defensiva operationer, det är allt som ukrainarna behöver. Idag rapporterade ukrainska källor att ryska styrkor hade problem med att i tid flytta sina reserver till Klishivka, möjligen på grund av de ukrainska precisionsangreppen mot rysk logistik. I samma veva började de mest framträdande ryska källorna slå larm om att ukrainarna angrep det ryska försvaret och intog Klishivka. Intressant nog förnekar ukrainska källor att de har intagit Klishivka, men nyheten om att ukrainarna har gått in är korrekt. Det verkar som att ryska källorna inser att Klishivka inom kort kommer att falla och att de börjar förbereda sina läsare för frontlinjens kollaps. Och detta är inte förvånande, eftersom det faktum att Ukraina har gått in i byn innebär att de har rensat den mest kraftfulla befästningen på hela fronten, nämligen ett omfattande skyttegravsnätverk på en höjd. Efter att ha förstört ett dussin ryska artillerisystem minskade den ryska artillerielden avsevärt och gjorde positionerna som redan befann sig i en framskjuten position ännu mer sårbara. Ryska källor rapporterade att ukrainarna hade öppnat 4 anfallslinjer, 2 norr om byn och 2 söder om byn. Alla de ukrainska anfallsenheterna utnyttjade trädgränserna som de tidigare hade rensat öster om kanalen. En grupp tog sig in i byn från söder, nådde de bakre ryska regionerna och orsakade flera problem för de ryska styrkorna. Denna operation var en enorm framgång eftersom ukrainarna genom att dra till sig ryska uppmärksamheten och resurser till den södra delen av byn såg till att ryssarna hade färre trupper för att skydda den starkaste befästningen på frontlinjen. Sammanfattningsvis etablerade ukrainarna kontroll över skyttegravarna. Men vad som är ännu viktigare, kontroll över de lokala höjderna. Som du kan se är nästa omgång ryska defensiva positioner belägna i låglandet, vilket innebär att det blir mycket lättare för ukrainarna att röra sig vidare. Det är därför ryska analytiker är så oroade över denna region och uppmanar det ryska kommandot att hålla linjen oavsett förlusterna. Det ryska kommandot verkar återigen göra ett allvarligt misstag. Det prioriterar att behålla bosättningarna istället för de taktiska höjderna kring dessa bosättningar. Denna inställning är mycket fördelaktig för de ukrainska attackenheterna. Vi hörs i nästa rapport.